Så stål formar en bättre framtid. Vad kan då det vara för någonting? Jag ska faktiskt ta en liten tillbakablick till vad som hände för ett år sedan här. Då pratade vi om någonting som jag hade ett föredrag om, politiska snubbeltrådar för stålindustrin i Sverige och EU. Och det bildar lite grann bas för hur vi har jobbat vidare sen. Det finns ju en grund någonstans. Om vi går tillbaka till FN och tittar på hur FN ser på världen. Så vi har någonstans ungefär 7 miljarder människor nu i världen. Och den globala populationen tror FN ska plana ut på 10 miljarder. Och det bygger på att människor successivt får det bättre. Och det kan man också se, för tittar man på BNP per capita worldwide så ökar den, och den ökar dramatiskt. Samtidigt så vet vi också att när vi ökar global population, människor ska få det bättre, så kommer de att konsumera mer. Det är klart att utifrån ett resurseffektivitetsperspektiv så är ju det enormt viktigt att man tar vara på jordens resurser på ett bra sätt. Sen har man inom FN också en klimatpanel som tittar på globala CO2-utsläpp och på vilket sätt det påverkar den globala uppvärmningen. Och ja, ni vet ju den diskussionen om vad man har kommit fram till där. Och funderar man lite grann på vad det här får för implikationer, så då vet vi också, och det här berättade jag också om förra året då, va, att EU har ju lagt en vision för att möta det här på något sätt. Så det finns en koppling alltså till att göra det bättre worldwide, eller se till att vi klarar av de här stora megaproblemen som vi ser framför oss. Man tror också i EU, sin vision 2050, att EUs ekonomi har växt när vi kommer dit, och att alla resurser används hållbart. Och sen menar man då att utsläpp av CO2 har reducerats med 80%. Och det här formar EUs politik för framtiden. Vi kan tycka om det eller vi kan tycka illa om det. Vi måste i alla fall förhålla oss till det, för att det här är ju en politisk utveckling som finns där. EU har ju också sagt delmål, 2020-mål, där man pratar om sysselsättning, FoU och innovation. Man pratar om klimat och energi. Man pratar om utbildning, man pratar om fattigdom och social utstängning. Och tittar man på det här så tycker i alla fall jag att man kan se en logik i det här. Det hänger ihop och det känns väl faktiskt någonstans till och med vettigt. Fast det är säkert jobbigt och tufft också att leva upp till alla de här bitarna. Global konkurrens kan man fråga sig vart det tar vägen i det här. Men några slutsatser är att det finns en logik bakom EUs visioner och politik. Klimatsmart resurseffektivitet, det är två ord som är viktiga för framtiden. Och man kan ju bli rädd för det här, samtidigt så kan man ju också tänka så här, att det finns möjligheter i det här också. Avancerade stål kan vi faktiskt använda oss av för att nå många av de här politiska målen. Och svensk stålindustri tycker i alla fall jag och vi svenskar i svensk stålindustri, att vi ska kunna utnyttja strategiskt på ett bra sätt. Samtidigt så måste vi också hantera de risker som finns för att EUs och Sveriges politiska ambitioner urholkar företagens konkurrenskraft, så att inte vi tappar den helt och hållet i förhållande till andra länder. Och det är viktigt att vi bevakar och påverkar tillblivelsen av lagar och ramvillkor också, så att inte vi går för snabbt fram. Utifrån det här så har vi funderat då en hel del. Så långt var vad jag pratade om förra året. Och sen har det varit resonemang, diskussioner inom svensk stålindustri. Och vi har funderat en hel del på framtiden. Och vi har samlat in mängder av information. Vi har gjort omvärldsanalyser. Vi har haft workshops med operatörer från stålindustrin. Vi har haft intervjuer med chefer på olika nivåer i svensk stålindustri. Vi har pratat med studenter, politiker, NGO:er, Greenpeace har varit på besök, Naturskyddsföreningen och så vidare. Det är viktigt att man stämmer av vad alla de här tycker, tänker. De påverkar ju faktiskt väldigt mycket. Och sen har vi gjort mätning mot allmänheten och tittat på hur man ser på svensk stålindustri. Sen har vi resonerat om det här då i stålindustrin. Mycket diskussioner i fullmäktigegruppen också eller fullmäktige på järnkontoret kring det här. Hur vi ska möta det här på för sätt. Och utifrån det har vi bara pratat om en vision för 2050. Och sen har vi också då ställt oss frågan naturligtvis, varför ska vi ha en vision för 2050? Ja,
Ni ser det här politiska som finns, den politiska agendan, den baseras mycket på det tidsperspektivet. EUs flaggskeppsinitiativ ligger på 2050. Naturvårdsverket jobbar med 2050 när de tittar på svenska klimatmål långsiktigt. Så 2050 känns som rätt vettigt för att kunna möta samhällets framtida behov. Vi tycker också att vi tillsammans med stålindustri är starka och vi kan utveckla mycket bättre. Vi kan få stordriftsfördelar i att jobba med gemensam utveckling. Sen ser vi det här samhällsutvecklingen som finns här, som är ganska tuff, den politiska agendan. Den skapar ju faktiskt också affärsmöjligheter för den som tänker proaktivt. Och det vill vi göra i svensk stålindustri. Och vi tror att 2050 ger tid till att få till genomgripande förändringar dessutom när det gäller teknik och så vidare. Vi kom fram till att vi skulle ha några stycken byggstenar i vår vision som handlade om 3 stycken. En av var stål. Stål som möjliggörare av smart teknik, från att sälja material till funktion och resurseffektiv och flexibel produktion. Det var 3 sådana nyckelord. De första 2 här är precis det som Johan har varit inne på här och pratat om alldeles nyss. Människan är naturligtvis enormt viktig i sammanhanget. Mångfald, nya arbetsmodeller har vi pekat ut som viktig. Spännande, kreativa jobb i attraktiv miljö är ju jätteviktigt för oss framöver. Och tittar man på den här kommande fusionen som vi hoppas bli av nu med Roki och SSAB, så tycker jag att det här ser väldigt spännande ut och det borde väl kunna skapa en hel del spännande och attraktiva jobb i det sammanhanget här och möjligheter. Det är också viktigt att industrin smälter in i samhället. Sen när det gäller miljöfrågorna så har vi pratat om en nollvision för svensk stålindustri när det gäller påverkan på miljön. Att sluta våra system och kretslopp, stål är ju ett kretsloppmaterial. Och att all restenergi utnyttjas också på ett bra sätt. Och kom ihåg när vi pratar nollvision att vi pratar hela kretsloppet. Och vi vet ju om att avancerade stål gör väldigt mycket nytta i kundledet. Och därför håller vi också på att titta på det här med miljöpåverkan ur ett kretsloppsperspektiv. När det gäller den gemensamma visionen, ja, vi tänker ju globalt. Och vi menar då och har kommit fram till det här, och det här var också rubriken på mitt föredrag. Stål formar en bättre framtid. Det är svensk stålindustris gemensamma vision för framtiden. Och i den så ligger det då 3 stycken åtaganden som det har funderats en hel del på. Och de kopplar till de här 3 delområdena som jag pratade om, den här trehörningen. Att vår forskning och innovation revolutionerar tekniken i framtidens samhällen. Alltså inte bara vår egen teknik, utan det är också att se till att våra avancerade stål blir enablers och skapar möjligheter för utvecklingen av teknologi även hos våra kunder. Är vi riktigt bra så kommer våra konkurrenter dessutom att jaga oss framöver, vilket innebär att vi får till en utväxling också på global nivå när det gäller den här typen av utveckling. Men vi måste springa snabbare. Och våra stål utmanar ständigt teknikens gränser, har vi också skrivit här. När det gäller arbetsmiljö och människa så pratar vi om att arbetsmiljö stimulerar människor att utveckla nya samhällslösningar i global samverkan. Och det är ju faktiskt så att man bygger samhället av stål. Vår kreativitet utmanar ständigt tankens gränser. Och när det gäller teknikbiten så pratar vi om att vår tillverkning använder resurser så effektivt att inget annat än samhällsnyttiga produkter lämnar företagen. Våra ambitioner utmanar ständigt det möjligas gränser. Vi tror att vi kommer att lyckas på grund av att vi ser att vi kan jobba tillsammans i kombination med alla de här 3 områdena. Alla 3 områdena är viktiga för att vi ska klara det här. Vi måste möta miljökraven på ett proaktivt sätt. Vi måste ha teknologin med oss och vi måste se till att vi har riktigt duktiga, kunniga människor som kan jobba med bra arbetsformer här. Det är viktigt att vi har det här målet framför oss. Jag tror att det här är faktiskt någonting som gör att vi kan bli väldigt livgivande och proaktiva framåt. Vi har också lagt en nationell forskningsagenda
Vi började titta på en plattform för svensk stålindustri, en forskningsplattform. Och det har att göra med att 15% ungefär av stålindustrins forskning den organiseras genom Jernkontoret. Det har varit så under lång tid. Och här hade vi ett samarbete där vi satt och diskuterade med företagen, började faktiskt för några år sedan, och titta på vilka områden ska vi ha med i en sån gemensam forskningsplattform. Och det här har utvecklats sen till en nationell samling kring metalliska material där vi också bjöd in aluminium och gjutgods att vara med här, de branscherna, och har breddat det här på det sättet. Det här är en strategisk forsknings- och innovationsagenda då, som innebär att vi faktiskt har satt den här visionen i arbete. Och det här projektet som Johan pratar om här alldeles före mig här, det ligger också finansierat i det här paketet. Här är det både Vinnova och Energimyndigheten som går in och finansierar. Och den totala finansieringen inklusive företagens finansiering här ligger i storleksordningen 400 miljoner kronor fram till 2016. Men det räcker inte långt när, vi måste naturligtvis se till att det blir mer än så framöver. Och vi ser väl det på det här sättet då, det är så vi har resonerat med våra politiker. Vi släppte den här visionen i juni och bjöd in politiker, ganska många till, speciellt inbjudna politiker till Jernkontoret. Och Martin Lindqvist presenterade då visionen och vi hade fullmäktige på plats, fullmäktiges ledamöter. Och det var en, tyckte jag, en riktigt bra diskussion vi hade där. Och jag har skapat ringar på vattnet. Sen hade vi en motsvarande dragning, då var det Tom Eriksson som gjorde dragningen i Almedalen första, eller den veckan som är i Almedalsveckan. Då hade vi ett frukostseminarium och bjöd in där massor med politiker som faktiskt gick runt sen i Almedalen och ställde frågan på olika ställen, varför gör inte andra på samma sätt som svensk stålindustri? Och det här tror jag är viktigt. Det här gör att sen kom Lena Ek till oss här också på besök. Hon ville komma själv, för de tittar på hållbart företagande. Hon och Katarina Elmsäter-Svärd. Så i november då var de på plats på Jernkontoret och träffade då fullmäktiges ledamöter och fick resonera om hur vi ser på hållbart företagande. I alla fall det vi ser nu framåt här, det är att det finns insatser som måste göras industriellt, men också från samhället och från våra politikers sida. Vi har lagt en strategisk forskningsagenda. Vi har börjat ta några kliv. Vi har satt ett antal forskningsprojekt i sjön och håller på att sätta ännu fler i sjön. Och vi har en hel del aktiviteter i företagen på gång. Och sen är vi igång då att resonera. Hur ser samhällets insatser ut framöver här? Hur ser den långsiktiga forskningsfinansieringen ut från samhället? Vi tror inte att det räcker med sådana här fyraårsprogram till exempel. Vi vill ha längre program så vi kan ta och börja bita i de riktigt stora tekniska frågorna framöver. I alla fall så tycker vi så far så god. Det här ser spännande ut. Vi har fått väldigt bra respons och vi tillsammans, svensk stålindustri. Gör vi rätt här nu så tror jag definitivt att vi kan se till att stål formar en bättre framtid. Tack så mycket.